för det, Hans, och välkomna till Borås, ska jag väl säga, att de som är tillresande. Välkomna till fullmäktigehuset, gäller det ju för allihopa. Jag har blivit ombedd att säga några ord om varför det här är viktigt. Och jag tror jag ska börja med att jag ställde en fråga till en god vän som har arbetat med det som kallas, med ett så här mer vetenskapligt ord, socialt företagande. Det här med kooperativ, med gemensamt arbete. Jag bad honom definiera socialt företagande. Och då sa han en definition som förmodligen inte stämmer med någon enda skolbok, men som ändå sa ganska väl vad jag tror det här handlar om. Han sa: socialt företagande, det är nog företagande för folk som inte tycker om företag. Och det ligger någonting i det, därför att från att en gång i tiden har varit det här att jag känner att jag vill göra något, jag sätter igång något, jag startar upp något, så har företagande idag snarare kommit att förknippas med aktieöverlåtelser, investerare, med ganska mycket formalia och grejer runt om. Och då kommer ganska mycket ifrån det där jordnära sättet att arbeta. Det där att ta tag i grejer och göra något. Det där som en gång i tiden knallen gjorde. Eller kanske ska vi säga de boende kring Torpa by här, som ju började tillverka små metallprodukter för att få mer pengar när jordarna inte räckte till. Och så gick man runt och sålde dem. Det tyckte inte folket i Ulricehamn om, Bogesund på den tiden, så de skrev ut till Kungs och sa att de där eländiga bönderna vid Torpa by, de tar vår marknad. Man fick ju bara handla i städer på den tiden. Så då bestämde ju kungen att torpabönderna får antingen sluta upp och handla eller bilda en stad. Man gjorde ingenting, men kungen bildade ju då Borås 1621 som en följd av precis den här drivkraften. Jag har lite tid över, jag kan göra någonting, jag kan utveckla något som driver det här vidare, som ger mig lite mer pengar, lite mer tillfredsställelse. Och så man kan säga att den här stan kom ju till precis på de här premisserna som vi idag pratar om, socialt företagande eller kooperativt företagande. Sen gick man ju ett steg till och struntade i kungen och lät fortsatt att handla. Och då bestämde ju kungen att borgarna i Borås, som det hette då, var ju de enda i landet som hade rätt att handla utanför stadsgränserna, och då föddes ju knallen sen, som ju utnyttjade den här handelsrättigheten, för allt som inte var innanför stadsgränsen var ju tekniskt sett utanför. Det tänkte nog aldrig kungen, han tänkte nog att vi skulle fortsätta med de omgivande bygderna här, men knallen kom ju därmed att bli en vandrande person i hela Sverige och som spred information och utveckling över landet. Det här, just den där andan som knallen står för och just den där drivkraften, det tror jag är det som måste besjäla varje person som säger att jag vill göra någonting åt min situation. Jag vill sätta igång med någonting jag kan göra. För ungefär 10 år sedan hamnade jag i New York. Det är rätt trevligt, kan jag tala om. Men jag kom i alla fall in i en bokhandel och sådär panikartat så valde man ska köpa några böcker. Och då hittade jag en bok som ser ut så här, In the Company of Giants. Då tänkte man, vad är det här? Ja, det här är faktiskt också en ganska bra lektion i vad det faktiskt handlar om. Därför att här är två studenter som skulle skriva sin mastersuppsats på Harvard Business School. Och de kom då på en lysande idé, tyckte de. De skulle nu med tillämpning av alla teorier de har lärt sig, det ska finnas affärsplan och det ska finnas affärsidé och visioner och finansiering och allt som krävs för företag, så skulle man nu bevisa hur framgångsrik den här teorin har varit. Så de skulle intervjua elektronikbranschens stora och höra liksom hur hade de lagt upp det här och knyta an till sin utbildning. Och här är intervjuer med ett knappt 20-tal av de här
grundarna av IT-företagen. I stort sett alla namn man känner till utom Bill Gates, han är inte med. Och det som slår en när man läser intervjun, det är att det var ju inte alls så där det gick till. Det är det vi lär oss att det krävs av ett företag idag. Men storyn är nästan genomgående så att jo, du vet, jag gick ju på gymnasiet eller sista åren i high school eller vad det var, och så köpte jag en enkel dator. Och så gjorde jag lite spel. Men du vet, kompisens pappa hade ju en pizzeria och han tyckte det kunde vara en bra idé att ha en dator som höll ordning på recepten. Så jag fixade det åt honom. Och då så gav han förslaget till skomakaren i granngården där att ja, han gjorde ett bra program för mig så han kanske kan fixa din bokföring. Och på det här sättet kom det ett rykte att jag kunde jobba med datorer. Och så vet vad då, fick jag anställa en till och en till. Och precis så har egentligen alla de här stora IT-företagen som vi idag ser. Hewlett Packard, Apple, Intel. Ni kan ta nästan vilket av de här som helst. Och säga att det har egentligen börjat. Inte genom de där storstilade affärsplanerna som vi väldigt gärna får lära oss att man ska ha. Och som man säger att det är signaler på ett riktigt företag. Utan genom att någon gjorde något som han kunde. Någon tyckte det var bra och gav rekommendationen till någon annan som bad honom göra något annat, som satt, gav det tredje, och så småningom fick man ta in en till och en till och en till. Precis samma drivkraft som bönderna vid Torpaby hade när de började handla med sina metallprodukter. Därför att det fanns någon som behövde grejen, jag kunde göra det och jag behövde lite mer sysselsättning. Och just den där möjligheten att utveckla företagande, inte baserat på det storstilande, utan på idén att utveckla företagande på det basplanet där jag använder mina förmågor och tillgodoser behov som någon har. Det är det som vi måste komma tillbaka till med företagande. Och jag tror det är det som min vän med sin definition faktiskt sa. Att socialt företagande handlar väldigt mycket om att vårda idén, vårda möjligheterna, vårda personernas drivkraft och initiativ. Och betydligt mindre om utanverket, betydligt mindre om aktieutdelningar och bonusar och tjänstebilar och vad det nu är. Kai Pollack, dramatikern, och säger på ett ställe i en av sina böcker att varje människa försöker i varje situation att göra sitt bästa. Och det tror jag är vad det här handlar om också. Där vi sitter i det läget vi nu har så försöker vi göra vårt bästa. Vi försöker hitta någonting där jag kan vara duktig och göra någonting nytt. Möjligen tjäna lite pengar, möjligen förbättra min egen situation. Men just det där att jag försöker tillgodose behov, det är det som ska driva utvecklingen. Så därför när jag säger välkomna till Borås och till den här dagen om kooperativt företagande, så gör jag det naturligtvis i den dubbla förhoppningen att ni allihopa som känner att det här skulle jag kunna göra också ska ha möjlighet att utveckla era idéer för att växa som människor. Men naturligtvis också därför att jag vet att ska vi komma vidare så är det så att alla företag börjar med en enkel idé och med hängivet arbete att utveckla den idén. Vi vet också att allt fler idag säger att det är tjänstesektorn som kommer att lösa framtidens utveckling. Men tjänstesektorn handlar just om att tillgodose behov hos de som är nära, som jag ser behoven hos. Och där kommer det här med socialt företagande eller kooperativt företagande eller vad man nu vill kalla det väldigt väl till pass. Så att eftersom det just är själva idén och inte utanverket som är det avgörande, så är det här ett viktigt bidrag till den framtida utvecklingen. Jag ska sluta med en liten limerick. Jag har börjat skriva sådana. Det retar en del, andra tycker det är kul, men jag tänkte i alla fall så här inför dagen. En aprildag samlas i vår fullmäktige sal. Människor som gjort företagandets val
Sker det kooperativt, enas jobb och sker det i kooperativ, enas jobb och vardagsliv, då kan vi öka det sysselsattas tal. Tack ska ni ha och varmt välkomna till den här konferensen.